Vi står där vid Klarälven och här finns det inte en sandbank så långt ögat kan nå, Monica. Det är ju väldigt, väldigt ovanligt. Vattennivåerna är väldigt höga helt enkelt. Ja, det här är lite läskigt. Det är nästan större än vårfloden i våras. Och det är ju för att det har varit skyfall i flera dagar. Och det är ju sånt som vi kommer se ännu mer. Mm. Och som tur är har vi inte liksom drabbats jättehårt i Karlstad den här gången av skyfallet. Men vem vet nästa gång. Så att det gäller ju att vi bygger en stad som kan hantera de här påfrestningarna, för de blir mer och mer och de blir större och större. Mm. Det har ju vi vetat länge i Miljöpartiet och försökt också dämpa det här genom att minska utsläppen överhuvudtaget. Då. Men nu får vi se konsekvenserna på riktigt. Precis. När vi globalt inte har tillräckligt mycket gröna förtroendevalda, aktiva personer från miljörörelsen som engagerar sig och som påverkar utfallet, så är ju klimatanpassning en viktig fråga som vi måste jobba med parallellt och arbeta för i Miljöpartiet. Öka mängden medel, både lokalt och nationellt och globalt, för klimatanpassning så att vi klarar av ihållande torka, skyfall, extremväder av olika slag. Men också förstås ännu mer arbeta för att minska utsläppen och vända den här utvecklingen avseende mängden koldioxid i atmosfären.